Hej och välkommen. Idag tänkte jag att vi skulle göra ett lite mer dynamiskt pass. Vi ska jobba lite mer med styrka och kraft. Men vi kommer börja lite lugnare. Slappna av en liten stund. Och bara mjuka upp kroppen. Okej, så du kan lägga dig ner på mattan om du inte redan ligger. Och ett par minuter sträcka ut i shavasana. Och som vanligt kan det vara skönt att börja med ett par djupare andetag. Lite för att markera att något nytt. Vi går in i yogan. Och vi kan släppa, kanske släppa lite som vi har runt omkring oss. Ge oss själva den här stunden. Så ta ett par långsamma, djupa andetag. Och så bara låt hela kroppen få sjunka ner. Så hela kroppen vilar, sjunker tillbaks och bara som flyter ut på underlaget. Du kan känna hela kroppen. Hela vägen från fötterna, från fotsulorna, hela vägen upp till huvudet. Jag kan känna hur axlarna får sjunka ner lite extra. Och hur armar och händer helt och hållet får slappna av. Och så börja uppmärksamma andetaget. Bara uppmärksamma hur andningen finns där. Hur andningen lever i kroppen. Och du bara mjukt bevittnar andetaget. Luften som strömmar in och ut. In och ut ur kroppen. Och vi välkomnar hela kroppen att få slappna av. Vi välkomnar hela kroppen att släppa efter. Och vi upplever hur närvaron integreras. Hur närvaron blir tydligare i hela kroppen,
och i andetaget. Och sen med fokuset nere i magen så kan du ta några djupare andetag. Känn hur du skönt andas in och börjar expandera från magen och uppåt. Och hur du på utandning bara får släppa från axlar, bröstkorg och neråt. Några långsamma, djupa andetag. Och nästa gång som du andas ut så kan du försiktigt börja röra på händer, fingrar, tår, sträcka lite i ben och fötter. Och hela kroppen får sträcka ut. Och du kan dra knäna upp mot bröstet och sen börja vagga på ryggen. Börja massera ryggen. Och sen stannar till. Och vi släpper ner fötterna och vi fletar samman fingrarna under huvudet. Och vi lyfter lite upp. Vi aktiverar bukmusklerna här. Och sen andas ut, fäller ut. Andas in. Andas ut. Och vi fortsätter så här. Och låter utandningen bli lite extra lång. Och vi stannar till i mitten. Andas in. Andas ut. Och kommer ner med armarna. Och sen drar vi upp knäna mot bröstet. Aktiverar magen. Vi släpper armar och axlar. Och så börjar vi rulla benen i stora cirklar. Som att du är ute och cyklar. Sköna andetag. Och känna att du också jobbar lite från magen.
Vi aktiverar bukmusklerna. Vi byter riktning. Och sen till sist kommer upp. Vi kan sträcka upp benen och låta knäna lite så där hänga. Och så tar vi upp armarna. Och så börjar vi cirkulera handleder och fotleder. Och byter riktning. Och det är bra, vi kommer ner. Vi placerar fötterna ner på mattan igen. Och vi ska jobba höfter, vi ska jobba armar och andetaget. Och vi andas in, fäller armarna över huvudet. Och så nu när du kommer upp med höfterna kan du rulla ner ryggslutet. Och så vänd höfterna uppåt och skjut ifrån. Och här är det ju viktigt att vi står parallellt med fötterna. Och fötterna så mycket som möjligt under knäna. Så korrigera det. Och så andas vi in. Kommer tillbaks. Andas ut. Och rulla ner. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Fortsätt själva i egen takt några runder till. Djupa andetag. Och du kan göra en sista runda och sen komma tillbaks på rygg. Kan sträcka ut benen efteråt. Och vi samlar benen ihop. Och så lyfter höger ben. Andas in.
Andas ut. Och så ta tag. Krama in. Och så läng vänster benet lite. Och på utandning. Lyft näsan in. Och vi andas. Och vi sänker ner. Andas in, lyfter. Andas ut, ner. Vänster andas in. Andas ut, kramar in. Andas ut och lyft. Och runda ner. Andas in. Andas ut. Och släpp. Samlar benen igen. Armarna längs sidorna. Lyfter höger ben. Aktiverar magen, bukens muskler. Slappnar av axlar, slappnar av käkar. Andas ut. Växlar, andas in. Andas ut. Fortsätter. Ja, det är bra en liten stund till. Och till sist sänk benen. Och igen, bara släpp hela kroppen. Bra. Vi ska fortsätta och jobba lite till med magen. Med armar och ben. Vi drar upp knäna mot bröstet. Och vi ska aktivera bukmusklerna. Antingen så släpper ut armarna åt sidan. Fäller ut. Håller bukmusklerna och så sänker benen aningen. Och så kramar ihop på utandning. Kan också välja att skjuta iväg armarna bakåt. Och kramar ihop på utandning. Så andas in. Andas ut. Och så fortsätt att hitta en egen rytm. Och jobba på varje rörelse noggrant, medvetet. Närvarande och tillsammans med andningen.
Och sista gången vi kommer ut, så sträck ut och så bara håll något extra andetag. Och andas ut. Superfint. Krama ihop. Andas in, andas ut. Och så bara släpp kroppen igen. Öppna mellan fötterna. Släpp ut armarna. Och så kan vi flytta över fötterna, benen in i fjärilen. Och vi stannar här en liten stund. Kanske med händerna på magen om det känns skönt. Eller någonstans så kan vi släppa ut och kanske öppna upp bröstet lite extra. Och känn hur hela kroppen får vila in i ställningen. Andetag för andetag. Lager efter lager. Långa, djupa andetag ner i magen. Några andetag till så sjunker vi in. Sjunker in i ställningen. Och så kan du ta 3 djupa andetag. Tre djupa andetag in och ut. Och sen försiktigt komma ur. Och än en gång sträcka ut i shavasana.
Så, nu kan du komma upp försiktigt. Kanske rulla till sidan eller rulla på ryggen. Komma upp och vi ska sätta oss på hälarna. Och vi samlar händerna vid hjärtat. Vi ska gå in och jobba mer dynamiskt nu. Så vi andas in. Vi länger ut. Och så fäller ut från höften. Och kommer över. Kommer på alla fyra. Mjukt svankar, blickar ut. Och rundar ut. Några gånger. Kommer mer neutralt, viker in tårna och lyfter oss upp. Vi kommer in i hunden. Och kanske vandra lite, sträcka lite. Kanske stå med lite böjda knän för att få sträcka ut ryggen ordentligt. Händer och fingrar blir som stora plattor. Som stöttar. Och vi kommer ner. Vi svankar. Vi andas ut. Vi sitter bak. Stärkande lyfter händerna lite från mattan. Och sen jobbar med ryggen. Kommer upp. Andas ut. Igen, vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Kommer upp. Kommer ner, knä, bröst, haka, jobba lite med armarna här långsamt. Går in. Hittar in i en låg kobra. Några andetag här. Kommer du, viker in tårna. Och så ser man, vi kan ta stöd, mage, rygg och bara skjuta oss direkt upp. Direkt upp i hunden. Kliver fram, vänster fot och blickar ut. Kliver ihop, vi fäller över. Kanske i början, speciellt om ryggen känns lite stel, så kan vi gå med lite böjda knän och successivt börja sträcka ut. Och sen antingen rullar upp eller kommer fram i armarna. Andas in. Andas ut. Står i med namaste, händerna vid hjärtat. Vi går igen. Så vi andas in. Vi andas ut. Fäller över. Kliver vänster bak. Andas in. Vi andas ut. Kommer ner knä, bröst,
haka, underarmar eller lyfter lite upp. Försiktigt tillbaks, viker in tårna och starka, lyfter oss upp hela vägen, sträcker ut helt och hållet i hunden. Kliver vänster fram igen, blickar ut. Kliver ihop, andas ut. Fäll över, blicka in mot knäna. Kommer upp, andas in. Andas ut. Igen. Vi andas in. Vi andas ut. Kliver höger bak och blickar ut. Öppnar upp. Kliver tillbaks. Hunden. Kommer ner. Knä. Brösthaka. Andas in. Kommer upp, sänker axlarna, drar in armbågarna till kroppen. Viker in tårna, andas ut. Kliver fram höger foten. Kommer ihop. Fäller över, blickar in mot knät. Kommer upp, andas in. Andas ut. Superbra. Starka fortsätter vi. Andas in. Andas ut. Kliver vänster bak. Öppnar upp. Andas ut. Hunden. Kommer ner. Andas in kobran. Andas ut hunden. Kliv vänster fram. Andas ut, kliv ihop. Andas in, kommer upp. Andas ut hjärtat. Namaste. Igen, andas in. Andas ut. Kliver höger bak. Andas ut. Hunden. Samlar fötterna nu när vi går bak. Länger ut hela baksidan. Kommer ner. Långsamt, starkt. Andas in, kobran. Tillbaks ur, stark mage. Samlade fötter. Kliver höger fram. Öppnar upp. Kliver ihop, samlar fötterna. Andas in, rullar eller kommer fram med armarna. Andas ut. Andas in. Andas ut. Vänster bak. Om du vill, kommer upp med armarna. Fäller över, tillbaks till hunden, samlar fötterna, kommer ner, andas in, andas ut, lång, stark och stadig, kliver fram, vänster fot,
och igen hittar vart du vill ha armar. Kliver ihop. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Höger bak. Igen. Tillbaks. Andas ut. Kommer ner. Håll luften ute. Andas in. Andas ut. Höger fram. Kliver ihop. Andas ut. Andas in. Andas ut. En sista runda. Andas in. Andas ut. Vi tar höger bak den här gången. Andas in. Och vi gör en vridning till vänster. Höger armbåge. På vänster knä. Och vrid om. Kommer du tillbaks hunden. Några andetag. Kommer ner. Andas in i kobran. Tillbaks ut starkt. Kliv höger fram. Och vrid om höger. Vänster armbåge på höger knä. Släpp ut. Titta fram. Fäll över. Andas in, kommer upp. Andas ut, händerna till hjärtat. Och det är bra. Kommer ner på rygg. Kommer tillbaks in i shavasana. Och vilar kort. Hela kroppen som vilar. Hela kroppen som vilar. Efter solhälsningen.
Och vi andas in. Vi andas ut. Andas in. Andas ut. Vi ska ta oss upp igen. Vi ska komma tillbaks till ståendes. Så vi ska komma och stå. Vi kan ta undan allting om det är någonting som är i vägen. Det kanske visst inte är efter solhälsningen. Men vi kommer och står mitt på mattan och vi ska kliva ut och göra ett par krigarställningar. Och för att komma in bra i ställningen så har vi det här tricket att vi tänker att när vi sträcker ut armarna, om vi skulle ha ett snöre som hänger ner från handleden så skulle den gå till fotleden. Så mycket vill jag vara ute med fötterna, om möjligt. Annars så kom ihop lite grann. Och så går vi fram med högerfoten. Rakt fram, drar vänster hälen bak. Och vi står rakt över bäckenet. Och vi öppnar upp här. Och sen ska jag långsamt börja sitta ner. Utan att fälla fram. Jag korrigerar. Tänk att jag har någon vän som håller min bakre hand. Och håller mig kvar stadigt här. Jag sitter ner och när jag känner nu har jag börjat sitta ner bra, vänder blicken fram. Och vi andas här. Vi kan aktivera lårens insidor. Vi kan aktivera magen lite grann. Och vi bara står och andas. Mjukt fokus. Andas in. Andas ut. Blicken tillbaks. Kommer. Vrider om fötterna. Tårna framåt, hälen lite bak. Öppnar upp igen. Sitter ner. Här får man korrigera foten lite så att det känns okej för knät. Och vi sjunker ner. Och känner att du har kontakt med den bakre foten. Att det känns stabilt. Andas in. Andas ut och bara stå kvar så här, slappna av en stund eller så kom ihop. Vi kan komma ihop och stå. Bra, vi går ut igen och på samma vis, höger fot, tårna fram, vänster hälen drar jag bak. Nästa krigare, vi sitter ner precis på samma sätt, sjunker ner den här gången. Antingen sätter jag handen i för att lyfta upp lite grann här eller så kommer jag och sjunker ner. Och se till
så mycket jag kan, att inte höften sticker ut så här, utan att jag också här sitter ner och öppnar upp. Och jag vill lyfta ut här och andas. Om jag vill så kan jag också länga ut här och titta ut. Andas in. Andas ut. Så bra. Kroppen får verkligen jobba här. Så vi stärker upp. Om vi jobbar med balansen. Vi öppnar igen. Och blir det för mycket så gör positionen i en mindre skala. Kanske med handen i. Kommer och lyfter upp. Så känn att du liksom växer in i ställningen. Så sjunk in precis som vi gjorde på andra sidan. Kanske räcker det med att länga upp armen. Om du vill, fäll ut. Andas in. Så bra. Andas ut. Och vandra ihop. Eller hoppa ihop. Bra, vi går vidare och vi går till balansposition. Så har blicken fokuserad framför oss. Vi kliver fram högerfoten och vi börjar lyfta ut. Och vi övar balans, styrka. Vi andas. Andas in. Andas ut. Och kliv bak. Ihop. Vi kliver fram, vänster foten, hittar fokus, igen, här kan du också sträcka armarna framåt om du vill, eller utåt i rummet, eller bak. Andas in, andas ut, kliv bak och stå på bägge fötterna. Ja, det är fint, du kan komma ner. Sträck ut någon minut, välförtjänt. Sträcker vi ut i shavasana.
och vi andas in. Vi andas ut. Och vi ska få komma och bara sträcka upp benen rakt upp i luften. Det kan vara väldigt skönt att ta en liten kudde under sätet som stöd. Och så får vi komma upp och bara låta benen slappna av, knäna släppa lite. Bara stanna här, andas och låter kroppen släppa, benen släppa. Cirkulationen får ett härligt flöde. Och bara fortsätter, stannar i ställningen, vi andas, vi slappnar av så mycket som vi bara kan. Låt benen släppa. Låt cirkulationen flöda. Låt all stress som finns i kroppen får ge vika. Och vi andas in. Vi andas ut. Vi andas in. Vi andas ut. Och vi kan försiktigt släppa ner benen. Och vi avslutar med en vridning. Dra knäna till bröstet. Vi fäller ut. Sträcker ut det undre benet om du vill. Kanske tar en kudde. Och
låter benet vila. Ta med armen runt, cirkel och längre ut. Kanske lyfta lite, korrigera lite och så se vart huvudet vill ta vägen. Vill du göra det mjukare som sagt, dra upp bägge knäna och stanna här. Andas djupt in i kroppen och bara släpp ut andningen. Vi andas in, andas ut och så för vi armen över huvudet igen och där försiktigt rullar ur. Och kommer tillbaks och så växlar vi sida. Igen. Ta med armen runt, skönt i cirkel. Fäll ut. Och igen stanna kvar. Bara andas och släpp kroppen, hela kroppen bit för bit. Andetag för andetag.
Och vi andas in. Vi andas ut. Andas in. Och ut. Och vi tar oss ur ställningen. Och det har blivit dags att få vila en liten längre stund nu. Så sträck ut bekvämt. Kanske dra en filt över kroppen. Hitta en så bekväm ställning som möjligt. Så du vilar i shavasana. Och kroppen får bli helt och hållet stilla. Kan känna hur kroppen sjunker ner, tynger ner i mattan och du upplever hela kroppens form, hela kroppens form. Hela kroppen som bildar ett mjukt, fint avtryck. Andningen som rör sig med lätthet. Hela kroppen som slappnar av inifrån och ut. Hela kroppen från fötter, fotsulor, ända upp till hjässan, axlar, armar och händer.
Andningen som rör sig med lätthet. Och du sjunker tillbaks lite till för varje andetag.
Om Tat Sat. Om Tat Sat. Om Tat Sat. Om Tat Sat. Och med fokuset tillbaks till rummet. Tillbaks till alla ljuden. Tillbaks till kroppen. Och andetaget. En sträcka ut. Och så småningom komma tillbaks och komma upp och sitta igen. Vi kan samla händerna vid hjärtat. Och vi tackar för den här stunden. Du får fylla på med kraft, kärlek, vänlighet. Och att vi också riktar det ut till alla i världen. Till våra nära och till bara till alla, allt levande. Kraft och styrka. Vänlighet. Namaste.